gaming-specialisten Razer har plockat hem storkovan här på CES. Man har vunnit Best in Show Award av Zenith, och produkten som har gjort det har vi här. Det är Razer Edge, som Razer själva hävdar ska vara en surfplatta, det ska vara en spelkonsol, det ska vara en bärbar dator, allt i en produkt. Ska vi försöka bryta ner det här, så är det här en surfplatta i grunden som vi har här. Med vanliga x86-komponenter, alltså Intels Core i5 eller Core i7-CPUer, en mobil grafikkrets från Nvidia, GeForce 640M och upp till 8 GB RAM, upp till 256 GB SSD-lagring och Windows 8. Det som är då speciellt intressant med Edge, det är att man har utvecklat speciella tillbehör för att använda den här på olika sätt. Som vi ser här så har vi spelkonsol dockan, eller vad vi ska kalla det, som vi har handkontroller här på sidan så att vi kan lira spel här precis som på en portabel spelkonsol. Och som vi ser här så är det faktiskt flyter på riktigt bra. Det vi spelar här är Dirt Showdown, och det är den vanliga PC-versionen helt enkelt. Så att det är bra prestanda i den här, speciellt då för att vara en surfplatta. Och tanken är att du ska kunna spela med den så här som en portabel spelkonsol, men även kunna koppla in den i en dockningsstation för att koppla upp den mot en TV med HDMI och då sitta och spela med vanlig Xbox-handkontroll eller en annan PC-kompatibel handkontroll inkopplad till den här enheten. Tittar man på själva surfplattan så kan man plocka av den, eller ur rättare sagt, ur den här dockan. Vi ska se om vi kan lyckas med det här. Så man öppnar upp, får ut den. Som vi ser så är det en ganska väl tilltagen pjäs här. Ganska tjock och det behöver helt enkelt ha lite volym för att kunna hålla de här kraftfulla komponenterna. Vikten ska ligga 25% mer än en iPad, det är den enda informationen vi har fått än så länge. Men knappt under ett kilo då förmodar vi, men det känns ändå helt okej. Men givetvis inte lika slimmad som en traditionell tablet. Tittar vi på batteritiden så utlovar man 4-6 timmar vid vanlig webbsurfning när du använder den som surfplatta. När du kopplar in den så här i spelkontrollen, då kommer batteritiden att sjunka drastiskt. Om du spelar till exempel Dirt Showdown så kan man räkna med runt en timme speltid. Du kan även koppla in extra batterier i den här kontrollenheten då, och då fördubblar du den batteritiden. Det som är Razers signum här också, eller deras SE-kort där, men det är att man utöver den här gamingdockan även kommer lansera en tangentbordsdocka som ska göra då maskinen mer till en vanlig dator helt enkelt. Du kan sitta och spela kanske RTS-spel, du kan sitta och vara mer produktiv och använda surfplattan till något mer än bara surfplatta eller gamingtillbehör. Ser vi till pris så är det ju som väntat en ganska påkostad historia. Då har vi toppmodellen, Pro-modellen, som är då en Razer Edge Pro med en Core i7-processor, ett GeForce 640M GPU och 256 GB SSD. Då kommer prislappen ligga på $1,649, men då får man då den här gaming-kontrollen med i paketet. Och lanseringen sker i Q1 i Nordamerika. Vi vet inte exakt när den kommer till Sverige och inte heller då exakt vilka priser det blir. Tittar vi på själva kontrollenheten i sig så kan du köpa den separat för $249. $299 om jag inte minns fel vad den här tangentbordsdockan kommer den kosta. Och extra batterier då som går att fästa i de här kostar $69. Så att tanken är det helt att du mer eller mindre ska kunna använda den här Razer Edge som både dator, spelkonsol och surfplatta, och då helt enkelt kunna plocka ut lite andra maskiner ur ditt hem. Så att en väldigt intressant produkt. Vi fastnade här med oss och spela lite och det funkar faktiskt riktigt bra. Och Razer Edge för den som vill ha en kombinerad spelkonsol, bärbar dator och surfplatta.